Det här diagrammet visar hastigheten hos en kula som hänger i en lina och utför en långsam pendelrörelse. Vid vilka tidpunkter är kulan i sina ytterlägen vändpunkter då? eller vändlägen? Och här får vi fundera. Hur ser rörelsen för kulan ut när den här kulan är i ett ytterläge och vänder? Ja, om vi tänker oss en pendelrörelse som går så här fram och tillbaks, fram och tillbaks. Så när den är i sitt ytterläge och vänder tillbaks, då står ju kulan stilla. Så här är hastigheten 0 meter per sekund. Och Det betyder att i det här läget, i det läget och i det läget så befinner sig kulan i något ytterläge eftersom hastigheten är noll. Så jag skriver så här då sv eh, svar vid tidpunkten. Och det är flera så det blir väl vid tidpunkterna. Och så skriver jag då T lika med 0,0 sekunder. T lika med 2,0 sekunder. och T lika med 4,0 sekunder. Är kulan i sitt ytterläge? Eftersom då är Hastigheten 0 meter per sekund. Sådär.